Hej och välkommen till nästa Nintendo Switch Online! I förhållande så spelar jag Lukendo VS Excitebike och idag så ska jag själv spela City Connection. Precis. Och yes, kom ut 88 som ni ser, gjort av Jaleco. Och ja, vi kör väl då. Jag vet inte riktigt vad detta är för sorts spel. Jag kan säga att jag startade innan. Kollar bara, men det verkar som att man kör en bil. Man kan hoppa med A, märkte jag. Men så vet jag knappt. Wow, det är polisbilar, all right. Wow. Okej, okay, ja det var ju lite svårt att dodgea de två grejerna tycka. Men sure. Yes, jag kan säga att jag har sommarlov nu. Yippee. Slutat nian precis. Faktiskt samma dag som jag spelade in denna. Det blir ju igår för er. För det var på i fredags liksom. Wow. Okej, okay, men alltså vad ska jag göra åt polisbilarna? Ser man hur många liv man har någonstans? Jag vet inte. Vänta, ska vi typ färga? Vänta, kan ja, man kan vända. Okej. Okay. Jag tror vi ska färga alla de här. Alla rutorna typ. Skulle kunna vara så. Det är mycket möjligt. Nu ska vi se. Hur ska vi? Kan vi komma upp på något sätt? Wow! Vad var det där? Ingen aning. Game over. Jaha, okej. Okay. Vi testar väl en gång till. Jag vet inte riktigt vad detta är för sorts spel. Alltså, vad är meningen med allt det här, undrar jag lite. Vi ska väl typ köra runt, antar jag. Ja, gött. Jag vet inte hur vi kommer högre. Wow, det var en polisbil tydligen. Nice. Alltså, vad är det för hjärtan som flyger runt och grejer? Alltså, vad är det här för spel? Nu ska vi se. Ska vi försöka färga alla så här övre, kanske? Det kanske smart, typ. Wow. Ja, det gick ju bra. Mm. Nice. Game of the year. 1988, alltså. Det blev nog rätt upp. Ja, det tror jag inte. För sen. Nu ska vi se. Wow. Och jag har 300 IQ. Wow, jag vrider bilen i luften. Det var inte dåligt. Den här polisbilen får vi akta för. Oh shit. Det är lugnt, vi lever. Wow, wow! Riktigt nice. Och där har vi game over, tror jag, va? Mm. Hur skjutsingen ska man ta sig vidare här frågan? Det är en bra fråga. Men jag tänker att vi färgar lite av det här. Och så vänder vi nu, kanske. Hoppas på det bästa. Oj, där failade det hårt. Riktigt nice. Wow! Och där var det kört, för nu kommer jag inte att kunna ta mig upp dit igen, tror jag inte. Och här är en polisbil. Nice. Oh my god, vad bra. Wow. Vilka kontroller alltså. Mm. Riktigt fint. Jag måste ändå säga att husen i bakgrunden ser ganska nice ut. Och där trillade jag. Alltså, kan jag göra någonting? Knappt alltså. Det blir lite jobbigt här. Nu får vi aktas lite. Det här känns ju lite jobbigt. Wow, där kom en sån. Alltså, kan jag göra någonting annat än att typ köra? Vad gör B-knappen? Wow. Aha. Då förstår jag. Vi kan skjuta ut någonting med B. Typ så. Oj. 300 IQ, okej. Okay. Så jag gött. Wow. Fast jag sköt den faktiskt. Jag sköt den. Så jag borde faktiskt inte rött där, men visst. Okej okay då, spelet. Okej okay då. Ja. Då ska vi se. Har vi hur mycket skott som helst, eller måste vi plocka upp de här grejerna, kanske? Jag vet inte. Alltså, jag hoppade, hallå? Har jag tryckt upp fel knapp? Nice. Åh, oh, wow, wow. Okej, okay, nu ska vi passa oss här. Här kommer en polisbil. Wow! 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 Kan jag inte skjuta den, eller vadå? Hallå? Please? Ja, ja. Får vi hoppa över dem då. Easy peasy. Okej, okay. Jag vill gärna färga allt det här. Nu ska vi se. Min OCD kickar in. Let's go. Wow! Okej, okay, där har vi en polisbil. Bam! Wow! Där fick han alltså. Men hur ska vi komma högre? Det är ju omöjligt. Please. Bara nej. Bara försvinn. Alltså, är det en ballong eller vad? Jag är knappt med på vad som händer här, så nu ska vi se, kan vi svänga i luften? Åh, oh, det kan vi alltså.
Shit, vad smart det är. Oh my god. Nu, nej, den måste jag ta. Kom igen. Hej då. Wow, okej, okay, jag fick den. Gött. Där uppe är det lite kvar alltså. Nu ska vi se. Boom. Lite polisbilar där uppe. Men det skiter vi. Hur ska vi ta oss upp nu? Kan vi det? Nej, det kan vi inte, för det kom en himla ballong där. Real nice. Okej, nu är vi uppe här i alla fall. Okej, bara jag färgar allt här uppe nu så är det, då är det ju lugnt. Här har vi en. Gött, ska vi svänga här faktiskt. Okej, jag hoppas att det räckte. Nu försöker vi ta... Please! Ja, det här är ju kul. Jag har så roligt just nu. Nu ska vi se. Okej, där missar jag en liten plutt. Kommer nog skita sig där bara för det. Nu ska vi se. Okej, jag tror jag kör så här. Precis vad jag ville. Okej, alltså wow! Jag hoppar ju. Så, nu hoppar jag. Nice. Okej. Nu är jag längst ner. Och det kommer tre polisbilar, hallå? Okej. Kablam. Jag kan gasa lite. Wow, okej. Jag tror jag kan gasa lite extra. Nu försvann ju bara... Åh, där var han. Okej, hej då. Okej. En till. Nej, men så kommer en bil där uppe. Alltså, jag kunde göra så mycket åt det här, alltså. Jag kunde vänt, visst, men... På 2 sekunder, typ. Okej, nu tar jag bara de här. Jag orkar inte ens. Ja, gött. Ja, då skete sig. Så nu kan man inte ta sig upp. Älskar det här spelet. Nu kommer snart kommer en ballong med som bara snipar mig upp. Åh, där kom den. Tjena, tjena. Alltså, varför kan jag inte hoppa? Nej! Jag försökte vända, men nej. Det gick inte. Alltså, jag hatar de här ballongerna. Jag måste bara säga det. Nu ska vi se. Så gör vi. Där kommer en ballong. Jaha, nu... Okej. Oh, wow, kan jag få... Jag spammar seriöst ashoppande inte. Alltså, nej. Det är inte rätt det här, alltså. Något är lite skumt. Faktiskt. Nu ska vi se. Jaha. Okej. Okay. Kablam. Okej, kom igen. Så ja. Easy game. Hallå, please. Oh my god. Alltså... Ja, nu hoppas vi bara att vi får alla de här pluttarna. Nice. Okej, okay, vi vänder. Nu ska vi se. Jaha. Kan jag hoppa eller? Hallå? Okej. Okay. Nu ska vi se. Tjena polisbil. Där kommer en så... Alltså... Jag hoppade ju där. Nej, okej. Okay. Jaha, ja. Alltså jag känner att snart skiter jag i det här. Ja. Vi kör väl en gång till, antar jag. Alltså, man kan ju knappt hoppa i detta spelet. Jag menar, det är knappt någon idé att köra typ. Alltså, känner jag lite. Det funkar ju liksom inte. Hallå, liksom. Alltså, ja. Antingen hoppar man för sent, eller så blir det en sån här plutt som man inte får, liksom. Eller så är det pixel perfect. Det går också, men alltså... Det är lite svårt. För det går liksom i 12 fps, så det är... Ja, alltså, ja. Det är omöjligt, helt enkelt. Men... Ja, där hoppade jag liksom, men det... Oh, tjena. Okej, okay. Wow. Please, okej. Okay. Det går bra nu. Så ja. Iväg. Okej, okay, ja, nu. Nu lirar vi på här. Wow! Där var det nästan Big Oof. Okej. Okay. Wow, en till. Men vad ska jag... Oh, riktigt nice när man kamouflerar den där himla ballongskiten. Älskar det. Oh, där fick jag den. Nice. Första gången. First time. Pixel perfect. Oh, nästan pixel perfect. Det var inte pixel perfect. Wow. Vad gjorde jag där? jag lyckades på något sätt hoppa över där. Vad händer? Kan jag flyga? Hur gjorde jag det? Hoppade jag typ? Vänta.
typ. Wow! Vänta lite nu. Ja, men, nu tar vi lugnt här, Dino. Hur ska jag göra det? Jag måste göra det igen. Nej. Håll uppåt kanske. Wow, okej. Jag har det här. Oh, wow! Okej. Nu kommer jag på det, hörni. Man kan alltså hoppa över om man håller uppåt medan man hoppar. Det är ju väldigt gött att de berättar det för en. Mm. Riktigt nice. Nu ska vi se. Har jag tagit alla här uppe nu? Jag tror det. Då gör vi så här. Vi kör ner. Så ja. Easy game. Please. Bort med er, okej. Så där. Och bort. Varför är det så himla mycket polisbilar? Hoppas jag ammo nu. Jag hade inte där. Riktigt nice alltså. Mm. Vänta, va? Klarar jag av det? Jag tror jag klarar av första banan, hörni. Ja, dags för andra banan. Let's go. Då kör vi snabbare nu, eller vad händer? Känns så här. Nu ska vi se. Kom igen. Klarar inte riktigt. Oh, ja. Ja, men nu har vi det här alltså. Jag känner det. Huh. Aj. Huh. Ja, det var väldigt lätt att hoppa upp alltså. Oho! Easy game. Oh, vad jag storspelar. Wow! Okej, nu vänder vi. Så ja, vänd tillbaks. Hoppa, nej okej. Okay. Hoppa upp. Ja, men, hallå, hoppa upp. Hallå, alltså, det är fortfarande så att man inte kan hoppa typ ibland. Det vet jag inte om jag gillar riktigt. Men vad spelar det för en funktion liksom? Nej, du kan inte hoppa nu. Grattis. Liksom, alltså vad... Ja, jag vet inte. Alltså, please! Varför kan jag inte hoppa? Please! Okej, okay, så. Nu ska vi se. Okej, okay, ja, det blev en extra där. Bara dra och hämta den. Alltså, nu måste jag... Alltså, ja, jag måste ju gå ner här. Typ. Särskilt, alltså, oh my god. Mm. Jag älskar det här spelet. Nu ska vi se. Upp, snälla, himla skitbil! Kom igen! Okej, okay, sådär. Nu ska vi se. Oh, wow! Alltså, körde inte jag på den? Jag skulle vilja säga att jag körde på den. Ja, jag åker ner så. Grattis. Fick som du ville spel. Nu ska vi se. Nu gör vi så här. Okej, okay, det gjorde vi inte alls tydligen. Alltså, måste den liksom... Gör man så ryck hela tiden? Himla... Skit. Mm, nice. Jaha, då fick vi game over där, ja. Vi antar att vi börjar på första banan igen. Ja, det gör vi. Nice. Okej, okay, men denna banan är ganska lätt nu. Typ. Det enda problemet var ju att man inte kunde hoppa upp. Och nu kan jag tydligen det, så... Yeah, nice. Sen att den här kattgrejen är kamouflerad också, det är lite jobbigt. Men typ, ja, den kom ju på 2 sekunder liksom. Så det gäller att vara med. Och särskilt, alltså, mm. Jag vill bara säga att jag hoppade innan där, kanske någon halv sekund innan. Men så reagerar inte spelet. Så jag menar, mm. Det är gött. Riktigt skönt. Nu ska vi se, ja, där hoppade jag också, men nej, det... Oh, där! Wow, jag klarade det. Hm. Jag är typ imponerad. Nu ska vi se. Ja, där klarar jag inte det. Som ni kanske såg. Nu ska vi se. Kan vi lyckas med något här nu kanske? Nej, det kunde vi inte. Kom igen. Iväg med... Oh my god, vad mycket tid man har på sig där alltså. Mm. Riktigt gött. Ja, vi kör väl tills jag får game over en gång till. För det kommer nog gå ganska snabbt. Så att det här är sista gången jag spelar det här skitspelet, så yes, en historisk händelse det här. Sista gången Adrian Gaming spelar in, eller spelar City Connection eller vad heter. Alltså, kolla här nu. Okej, ja, nu hoppar han då, men jag spammade typ lite så, ja. Nu hoppar jag, ja, nu gjorde han det, ja, jag vet inte alltså. Det är bara konstigt. Nu hoppar han inte alls, så, ja, nu hoppar han inte igen, okej, okay, wow. Hoppa då! Alltså, oh my god. Okej, så gött. Den här skjuter inte då, okej. Hopp, det var det. Tack så mycket för att ni kollat. Yes, i nästa avsnitt så kommer det bli lite Double Dragon. Double Dragon 2 The Revenge till och med. Så ja, tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så är det bara ge en like. Eller en dislike om ni vill det. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!